Prata. Hejsan, mamma och pappa. Har du så kul på restaurangen? Vad äter ni förresten? Köttbullar och pannkaka. Och vad ska ni äta till efterrätt? Kanske kyckling. Det kanske låter gott. Jag tycker det är bra. Men jag är hemma hos Katrin och Samuel nu. Och ska titta på Simpsons. Och ha det så kul på restaurangen. Hej då! Efterrätt är gott. Men jag ska titta på Samuel nu. Köttbullar.